Att välja skola när man flyttar till Spanien är ett stort beslut. I den här videon pratar vi mer om våra erfarenheter och till vår hjälp har vi en riktig expert. Och här har vi våran expert i spanska skolfrågor. Välkommen David Brännström. Tack så mycket. Jag börjar skolan klockan 9 och slutar skolan klockan 2 och då åker jag hem och äter lunch. Och de som äter lunch på skolan, då äter de lunch och slutar 15:30. Och här lämnar och hämtar mamma och pappa mig. Och medan jag är i skolan, då är den här grinden stängd så inget barn kan smita från skolan. Och det är väldigt skönt med många handikappparkeringar utanför skolan. Vid hämtning och lämning så spärrar polisen av gatan framför skolan och ser till att trafiken flyter på smidigt. Ja, kanske inte riktigt på det där sättet, men de kan vara rätt noga med att kontrollera. Och de ämnen jag har i skolan är matte, engelska, spanska, valencianska, NO, musik, projekt, religion, gympa, bild och fritt arbete. Vilket ämne tycker du är roligast då? Jag skulle då säga musik. Och så här ser mitt schema ut. Efter 3 lektioner så har jag en rast. Och under den tiden så springer man och har kul på skolgården och käkar lite bellis. Skolan i Spanien är gratis, men man betalar för material och böcker. Man får välja om man ska äta lunch och då finns det en kostnad för det. Eller om man ska ha skolskjuts och då finns det en kostnad för skolskjutsen. I Davids skola så betalar man för böckerna första året man går i skolan. Och det var en kostnad på ungefär 200 euro för böckerna. Sen betalar man materialkostnad varje år och det är 45 euro. Lunchen betalar man 4 euro och 25 cent per dag som man äter skollunch. Och skolskjutsen kostar 60 euro per månad. Ja, och ett sätt som skolan håller kontakt, det är med den här kalendern. Så om vi kollar till exempel här idag, då står det deberes. Alltså läxor. Det finns också en app där man kan få meddelanden från sin lärare och från skolan och se sitt schema. Och när jag kom till skolan, då kunde inte jag så mycket spanska. Och då en av sätten att förstå vad de menade var att använda en översättningsapp. Och sen att jag gick till en specialgrupp med sådana som inte har spanska som modersmål. Ja, och jag hade ju tur som i alla fall hade 2 lärare som kunde lite engelska. Och det är min engelska lärare såklart och min musiklärare. Men nu är jag i top notch på det här. I Spanien finns det aktiviteter i skolans regi redan från att man är 3 år gammal. Men man börjar första klass när man är 6 år. Så 1 år tidigare än i Sverige alltså. I spanska skolan börjar man skriva skrivstil mycket tidigare än i Sverige. Så Davids klasskamrater, de har ju redan skrivit skrivstil ett par år. Medan för David är det helt nytt. I Davids skola så har man ett kunskapstest i varje ämne efter att man har genomfört ett avsnitt. Det är ungefär 1 gång i månaden. Ett jättebra sätt att hålla koll på att man hänger med. Här i Valencia-regionen där vi bor är det obligatoriskt att läsa valencianska i skolan. Så David läser alltså 3 språk. Han läser spanska, engelska och valencianska. En väldigt stor skillnad för David som är van att gå till en fysioterapeut på habiliteringen i Sverige kanske 1 gång i kvartalet är att här i Spanien så får han träffa en fysioterapeut på skolan 2 gånger i veckan. Det var helt fantastiskt för David och någonting som är en stor skillnad mot Sverige. I spanska skolan, då får man betyg redan från första klass. De lov man har i Spanien är jullov, ungefär som i Sverige.
påsklov som är längre än i Sverige och i övrigt så är det strödagar. Väldigt ofta att det är något helgon som man uppmärksammar på något sätt. Terminen i Spanien börjar i september och går till juni. I år till exempel började terminen den 12 september och håller på till den 21 juni. Om man har ett barn som ska börja på spansk skola så kan det som förälder vara bra att veta att det är inte självklart att lärarna på skolan kan engelska. Därför är det bra om man som förälder kan lite spanska. Och om det är så att du har fler frågor om spansk skola så kommentera gärna nedanför så svarar vi jättegärna. Hej då!